God morgon. Jag tänkte vlogga lite idag. Det är söndag morgon, klockan är 8. Jag har varit vaken kanske en halv timme. Jag sitter nu och skriver lite text till YouTube-klippen. Och sitter, för jag satt och redigerade typ hela dagen igår. Eller många timmar i alla fall. Så nu ska jag lägga upp de klippen jag har redigerat klart. Jag ska även, vad heter det? Alltså mina ögon är inte riktigt vakna. Jag har suttit och ätit lite frukt. Jag har banan där. Vi ska snart göra, inte pannkakor, jag ska göra våfflor. Och ja, det är inte så mycket mer. Jag ska sitta och skriva infotexten till några YouTube-klipp. Lägga upp dem på planerat, ja men så här, nu, och ja men så här, de ska upp i veckan, två klipp ska upp i veckan, ett ska upp ju nu, och sen så ska jag hinna filma ett klipp till idag, som att det är 1 september, så det är vad vi ska göra nu på morgonen, och sen så är det faktiskt tanken att vi ska åka iväg till marknad och kika. Så jag tänker att jag tar med er då också. Så det blir en lite roligare dag. Men nu ska jag sätta mig här och skriva. Redigeringen, eller infoboxens text är klar, så nu kan jag starta upp dagen med att göra lite våfflor. Eller först ska jag ta undan disken.
Så, de här våfflorna är veganska. Eftersom att jag har lite svårt med ägg. Så, vi ska ha 3 deciliter vetemjöl. Men jag tänker att jag kommer nog göra ungefär 1,5 sats. Och då ska vi ha 4,5 deciliter. Och det man ska tänka på när man gör just med bakpulver och så, det är att man ser till att man inte blandar ner bakpulvret i vätskan som det är. 1,5 och så nästan en hel då. Så. Och alla torra ingredienser. Det är så ett kub mot, men jag brukar ta 1/2 tesked. För att jag tycker att det smakar vanilj. Det ska vara lite, lite salt. Och då använder jag jag vet inte om ni ser det, ett rosa salt. Och saltet är ju det som gör att det smakar. Så. Blanda med en gaffel så att man inte får klumpar. Så. Sen då så ska vi ha 75 gram plus 1,5 då. Så det blir ju ungefär strax över 100 gram. Detta ska ju smälta, så då slänger vi in det i mikron. Jag ska ha 3,75. Nu börjar jag med 3. Tänk på att öppna paket så är det lättare att skaka. Nu har vi 2 i. Vi har 3 stycken i. Nu ska du ner 1,5 till. 1,5. Då ska vi ha in 0,75. Och så nästan 1,5 också. Den här ska du återvinna igen. Den ska... Jag brukar alltid använda flytande margarin när jag gräddar dem. Vill man ha det alltså smidigare så kan man göra så här.
man inte har en sån här mjölskikt. Men alltså jag lyckas alltid göra sönder dem. Så jag kör på sil. Tar i lite grann. Skaka ner. Pressar igenom det sista. Då blir det oftast lättare att börja. Och så få ut en klumpa. Så. Jag tar ner resten. Och ett tips är när man ändå inte ska liksom... Det är att jag brukar köra runt med hjärtens undersida. Så får man inte så mycket utanför. Smöret ska bara stå och svalna lite så att man inte så att man inte stoppar i det direkt, för då kan det börja aktivera ett bakpulver. Så. Ner med smöret. Och nu är det bara blandat tills det... Oftast lägger sig smöret liksom som en hinna. Jag ser här. Men det är bara att fortsätta blanda tills det liksom blir som en hel smet. Sådär, nu är smeten färdig. Då får den vila en stund och så ses vi när jag börjar grädda igen. Thank you.
så där. Då har jag fixat disken. Jag har bäddat sängen, jag har bäddat om soffan. Jag har duschat, jag har tagit på mig kläder. Vi äter frukost och nu är det egentligen bara att vänta på att Fredrik ska bli... Jag ska nog i och för sig ge mig lite torrschampo i det här håret. Och sen så ska vi åka iväg. Så nu ska ni få följa med. Vi ses snart. Ekobang. Nolaskog. Alltså kolla, tänk att ha en sån koffert. Vad fan går de där på? Det måste vara typ en liten tvåa. Så, det blev inte så mycket filmat på marknaden för det var så sjukt mycket folk. Och... Så nu har jag sovit en stund och Fredrik har fixat lite lunchaktigt eller så här mellanmål typ. Så nu ska vi äta lite och sen så blir det att försöka komma igång igen. Så där, nu är klockan 4. Jag får tänka på att starta en bulldeg innan jag sätter mig och fixade hon i min bullet journal som jag ska göra idag också. Men det kommer bli en egen video så jag kommer bara filma lite när jag typ sätter igång och så. Men nu är det bullar på schemat då. Idag så mår jag inte jättebra i graviditeten. Det är väldigt mycket som gör ont och jag är trött och lite så här, men vi kör på. Så nu går vi till
bänken och hon sätter igång med bullar. Så, nu har jag sett fram alla grejerna. Bullar ska man inte hålla på och mixtra med, utan det är... Utan det ska man ha liksom recept på. Okej. Vi ska börja 150 gram margarin. Och som ni vet så gör jag alltid mjölkfritt. Så nu är det ju margarin som ska få smälta. Sen ska vi ha, nu ska vi se, 5 deciliter mjölk. Och då har vi mjölk. Liter. Behövde inte den då. Nu ska vi se. Just det. Mjöl. Salt. Jag brukar nästan alltid ha lite kardemumma i, men jag vet inte vart vi har det. Jag ska se om jag kan hitta det. Så vi börjar i alla fall med det här. Nu syns inte det. Det här är ju kronjäst som färsk. I och med att vi skulle baka idag så köpte jag färsk. Annars brukar jag nästan alltid köra på, vad heter det? Torkad. Torrjäst. Men det här är ju 50 gram. Så det ska ju smulas ner. Och det som är viktigt här nu, det är ju att man gör dem ganska små. Och sen att man inte tar i allt vatten eller all degvätska. Nu har jag ju havremjölk och margarin. Och att man ser till att det inte blir under, eller att det inte går över typ 37-38 grader. Så. Men det jag tänkte säga var att jag tycker om att ha lite kardemumma i, för att på något sätt så känner när man får i kardemumma i smeten så tar den upp liksom vattnet, eller vätskan, mycket mycket bättre. I och för sig har jag det här så ser vi när jag pratar. Den tar upp vätskan mycket mycket bättre. Så det blir en smidigare deg att arbeta med. Tycker, alltså, sen kanske alltså en smaksak. Men för jag brukar inte ha så mycket. För att jag vill inte att det ska smaka kardemumma, men jag brukar ha lite grann. Så det vi ska göra nu är, vi ska ha 1,5 deciliter socker. Och det är likadant här. Man ska inte överdosera med sockret, för det blir, alltså det kommer liksom inte bli bra. Det blir inte gott. För det enda som kommer hända är att gästen får för mycket mat och risken är att det kommer bara smaka gäst. Så nu är den färdig. Ta bort den. Så 1,5 deciliter socker. Jag hittar kardemummapulver.
Man kan välja om man ska ha kardemumma som pulver eller som... Eller som kärnor. Jag brukar alltid ha pulver. Nu ska vi se. Det står 2 teskedar. Men jag brukar ta ungefär 2,5 kryddmått. I detta nu så ska jag också ha salt. Och salt är ju dels för smaken, men också för att man men det är också för att få degen smidig. Det ska vara en halv tesked, men jag hittar inte tesked där nu. Så då tar man likadant där, ungefär 2,5 kryddmått, för en tesked är ju 5. Vad heter det? 5 milliliter. Och ett kryddmått är 1, så då tar man 2,5. Så har man rätt. Så nu var deglaskan klar, eller margarin hade smält, men när jag hällde ner mjölken så blev det lite, vad heter det? Det var för kallt, så att nu får det värmas upp. Sockret och smakerna blandar jag ihop. Sen är det egentligen bara en massa mjöl som ska ner. Då är det så här. Att jag börjar med det här. Men jag måste ha mer än det. Jag behöver hämta en till. Ska vi gå och kolla till det här. Ja, nu. Så. Och ett tips här. När man har liksom gästen. Är att man häller ner lite degvätska. Så här. Och sen att man inte går in med en typ deg. Grill med en gång, utan att man tar sin visp. Ja, jag var lite snål. För att det går oftast fortare. Och vispa runt. Sen är det så här. Ju färskare gästen är, desto mer kladdig blir den när det kommer på vätska. Den allra bästa är ju att ha typ den som har legat i kylen kanske en vecka. Men när man använder sig av färskjäst så är det också så här att oftast köper man hem och så glömmer man av att använda den. Och det är ju ännu sämre. Så därför köper jag nästan bara färskjäst när jag ska baka liksom typ samma dag eller dagen efter. För att man inte ska behöva slänga. Så där. Så kollar man runt i kanterna så att det inte sitter massa gäst där. Där har det fastnat lite. Så.
på med resten av degvätskan. Så. Blanda runt igen. Sen kan man faktiskt med alltså direkt gå ner med sockerblandningen. Också med, vad heter det, vispen. För som sagt, det kommer ju liksom smälta ihop fortare då när man har en visp än en träsliv eller trägaffel. En bakduk. Och nu ska det ner mjöl. Och här brukar jag aldrig mäta faktiskt, utan det är bara fram till nu. För nu kan man faktiskt köra lite på fri hand. Jag tycker det är bäst att ha trägafflar. Jag börjar med att röra runt så att man får ner mjölet. Det brukar se väldigt, väldigt torrt innan man liksom har fått in det. Men hellre, nu när man kommer till det här steget och den är nästan liksom färdig. Hellre då att den är lite, lite kladdig innan man jäser den. Och att man rättar till den sen, än att den är för torr. För att en för torr det går inte att rädda på samma sätt. Men en lite kladdig deg går faktiskt att rädda. Så. Ska man bara se så att man har fått ner allting. Det är det här fenomenet jag upplever med kardemumma. Att den liksom den går ihop mycket, mycket lättare. Så nu. Och den här ska då stå och jäsa till dubbel storlek. Det kommer att ta en timme ungefär. Tänk på att inte stå vid något drag. Men nu är den färdig. På min bakduk. Låt den vara. Ugnen är igång. Och det är dags att börja baka ut bullarna. Thank you.
Snippit. Snippit. Potassen. Potassen. Alva. Potassen. Alva. Potassen. Nej. Nu känns det bättre igen. Häll då filna till den här vloggen. Vad gör du, Alva? Om du klarar då utföra en fälttärning. Ja, det låter intressant. Om ni för käpphästar var väldigt... Sådär, nu tar snart batteriet slut. Nu ska jag vika in den här i garderoben och sen så blir det nog faktiskt att sova. För nu är klockan typ 29 så det är borsta tänderna och gå lägga sig som är på schema. Hoppas ni har tyckt om att följa med här idag. Så ses vi igen nästa gång. Hej!